Eper. Tjena! Nej, men tjena. Hej, hallå, hallå, ja. Tjena! Hej. Vad heter du? Jesper Abrahamsson, 24 år gammal, kommer från Kallinge i Blekinge. Vad är du gör där i Blekinge? Jobbar som säljare i en matbutik. Matbutik? Jajamän. Lax framförallt då, eller? Lite allt möjligt. Ja. Okej. Det är här att du jobbar i butik. En del vill kanske lämna den och bli superstjärna, musik, pop eller vad vet jag. Är du en sån? Definitivt. Okej. Vad har du vad har du valt för att knäcka oss då, för någon låt? Jag har valt Can You Feel the Love Tonight med Elton John. Oj. Ja. Mm. Då ber jag dig ödmjukast att starta ditt sjungande. Tack. There's a calm surrender to the Russian day. When the heat of the rolling world can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? And it is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we've got this far. And can you feel the love tonight? And now it's laid to rest. It's enough. För this one. Men så här va. Du har en väldigt fyllig, härlig röst, måste jag säga. Och så är det lite svårt att kanske göra bäst av den. Du har en superfin fyllig röst, som man säger. Och där har du ett jättebra vapen. Du är väldigt, väldigt nervös och du kontrollerar inte rösten hela vägen. Så ser jag heller inte riktigt att du har kommit hit och ansträngt dig för att liksom visa oss att du är en superartist. Liksom. Jesper, jag tycker också att det framgår att du verkligen tycker om musik och du gillar att sjunga. Definitivt. Eller hur? Definitivt. Behåll den glädjen, men jag avråder dig från att satsa på att bli artist. Okay. För formens skull så tycker jag att, att vi röstar, att vi liksom känner på... Ja, för mig är det ett nej. Från Kronlund här så är det ett nej också. Det är nej från mig med. Och det är ett nej från mig. Mm. Men skriv musik, fortsätt sjung. Men lyssna på Nicke där. Tack för att du kom, Jesper. Tack så mycket, Jesper. Ha det bra. Tack.